Kristendom. Kristendomen, liksom judendomen och islam, tillhör de abrahamitiska religionerna. De har mycket gemensamt med varandra. Jesus, han var jude, och Jesu verksamhet och liv beskrivs i Nya testamentet. Nya testamentet består av evangelierna, det glada budskapet om Jesus, apostlagärningarna, breven och uppenbarelseboken. Kristendomen är en av världens största religioner. Då vet de också att den är splittrad i många riktningar. Det finns en katolsk och en ortodox riktning. Under 1500-talet splittrades den katolska kyrkan i de olika protestantiska kyrkorna och den katolska kyrkan. Under 1800-1900-talet har från de protestantiska grenarna pingströrelsen, den karismatiska väckelsekristendomen och baptistiska rörelser vuxit fram. Den här presentationen ska inte fokusera på skillnaderna mellan de olika riktningarna utan ska fokusera på det som är gemensamt för den kristna kyrkan. Och gemensamt är att man tror på Bibeln, gamla och nya testamentet. Man tror att man kan få en upplevelse av Gud och känna Guds närhet. Det finns en kristen etik och man samarbetar i det som kallas för ekumenik. Varför man har splittrats i de olika kristna grenarna har ofta politiska och historiska orsaker. Men man kan också se skiljelinjer i hur man ser på Bibeln. Du kommer ihåg, det finns de som tolkar Bibeln fundamentalistiskt. Det finns de som tolkar Bibeln existentiellt, det vill säga man försöker se vad Guds avsikt med det som står i texterna. Och det finns de som tolkar Bibeln som en källa bland de många som berättar någonting som hände för länge sedan. De här olika bibeltolkningarna finns såklart i de olika riktningarna. Men det är framförallt inom de olika riktningarna som de olika bibelsynerna finns. Det framkommer till exempel tydligt i moralfrågor, sex, abort och frågan om samkönade relationer. Men också i frågan om kvinnor och mäns roller, könsroller och frågan om man ska kvinnliga präster. Hur kom nu kristendomen till? Det börjar med gestalt som heter Jesus. Han föddes troligtvis någon gång mellan 7 till 4 år före noll. När Jesus är 30 års åldern så uppträder han som vandrande predikant i det område vi idag kallar Israel. Som vandrande predikant får han massa lärjungar. Men hans budskap upplevs som hotfullt framförallt av de judiska prästerna men också av den romerska ockupationsmakten. Så han avrättas med korsfästelse, vilket var ett vanligt sätt att avrätta upprorsmakare på under romartiden. De här lärjungarna sprider Jesu lära till många andra judar, både i området men också runt om i romarriket. Och en av dessa judar heter Paulus. Paulus i sin tur sprider läran till greker och romare som inte är judar. Och Paulus verksamhet finns bevarade i de brev som Paulus skrev. I slutet på 100-talet känner de här personerna det är nödvändigt att skriva ner Jesu lära. Och då skrivs de fyra evangelierna. Det är Matteus, Markus och Lukas evangelierna som kallas för synoptikerna. För de berättar ungefär samma saker om Jesu lära. Det fjärde evangeliet, Johannes, skiljer sig lite från de övriga tre. Då skrivs också apostlagärningarna som beskriver lärjungarnas verksamhet efter Jesu död och Paulus verksamhet. Under 100- och 200-talet drabbas de kristna av svåra förföljelser från de romerska myndigheterna. Det här beror främst på att den romerska kejsaren endast anser att han är den högsta guden, medan de kristna, som i grunden är judar, anser att det finns bara en gud och ingen står över honom. Då får man därför problem med de romerska lagarna och de romerska myndigheterna. Och under en av dessa förföljelser tillkommer uppenbarelseboken. Men under 200-talet blir det fler romare som blir intresserade av den kristna religionen, det kristna budskapet. Det blir många rika och många inflytelserika och det slutar med att den romerska kejsaren Konstantin blir kristen. I samband med detta skrivs trosbekännelsen som sammanfattar den kristna läran. Och slutligen 381 blir kristendomen statsreligion i romarriket och därmed den enda tillåtna religionen. Jesus är alltså viktig inom kristendomen. Han kan ses som grundaren.
I evangelierna beskrivs lite olika bilder av vem den här Jesus är. Rätt ofta får vi reda på under hans verksamhet att Jesus är lärare och han kallas för rabbi. Och som lärare så undervisar han genom liknelser och under timmen ska vi läsa och jobba med några av dem. I de här liknelserna så berättar framförallt Jesus om vilken etik man ska ha och framförallt så kritiserar Jesus de judiska lagarnas orimlighet. I evangelierna är också Jesus en profet. Han berättar vad Gud vill med människan och han förutspår vad som ska hända i framtiden. Jesus är också helare eller helbrägda görare med ett gammalt ord, det vill säga han botar sjuka. Och det här ses av kristna som tecken på att Jesus är mer än människa. Han är också Gud, tror man. Jesus gör också magiska under. Han förvandlar vin till vatten, en känd händelse. Det här ses också som kristna som att han är tecken på något mer än människa. Han är Gud. När de kristna kallar Jesus för att vara Gud så kallar man honom för Messias. Det här sa aldrig Jesus själv utan han kallar sig själv för människoson. Men de kristna tolkar detta som att det är tecken på att han var Gud. Jesus säger aldrig att jag är Messias utan han frågar om folk tror han är Messias. Och de svarar därmed ja. Beviset på att han är Messias, säger de kristna, det är händelsen när han återuppstår efter korsfästelsen. Du ser också bredvid hur olika de tre abrahamitiska religionerna ställer sig till detta. Och de kristna trycker om de här olika påståendena. Man kan säga att judar och muslimer är och kristna är överens om de två första punkterna. Men det skiljer i de tre senare. Nya och gamla testamentet. För kristna hänger de här ihop men på ett väldigt speciellt vis. Nya testamentet är det viktigaste. Det skildrar Jesu lära. Och det skildras i evangelierna och i breven. Men gamla testamentet har betydelse. Den finns kvar fortfarande. För en kristen har gamla testamentet två betydelser. Det ena är att den bevisar att Jesu lära och Jesu liv är sant. Det är ofta att man kan läsa nya testamentet att Jesus gör någonting och sen kommer en slutkläm att detta gjorde Jesus för att det som profeterna förutspått i gamla testamentet skulle hända. Alltså GT används som en sanningsmätare på nya testamentet. Men också gamla testamentet har en annan betydelse, en etisk inspiration. Det betyder att om man ska tolka lagarna i gamla testamentet måste man göra detta med hjälp av nya testamentet. Och att Jesus är viktig i den kristendomen märks också i det som kallas för kyrkoåret. Alla högtider har på något vis med Jesu liv och verksamhet att göra. Det kan du läsa mer om i boken. Den kristna läran sammanfattades och skapades på 300-talet i det som heter trosbekännelsen. Där fastslås att Gud är en, men samtidigt treenig. Gud är alltså en, Gud är också god, allsmäktig och kan inte alltid förstås. Men Gud kan uppenbara sig på tre vis. Han kan dels vara fader, då skapar han världen. Gud är också sonen, Jesus, då är han räddare och frälsare och räddar världen. Men Gud kan också verka i nuet, då är han den helige ande. Varför måste Gud uppenbara sig som frälsaren i form av Jesus? Det har att göra med ett begrepp som är viktigt i kristendomen som heter arvsynden. Med arvsynd menas att människan från början har ett grundläggande fel. Man kan beskriva det så här. Människan vet vad som är rätt, hon vet vad hon ska göra för att följa Guds lagar, hon vet vad hon ska göra för att det har gått för sina medmänniskor. Men ibland gör hon väldigt stora fel. Och varför hon gör de här felen beror på att människan ibland är egoistisk, hon är feg, hon är svag, hon är otillräcklig. Man kan säga då att människan inte har någon förmåga att kunna uppfylla det här budet på grund av arvsynden. Människan kan inte vara rättfärdig hur mycket hon än försöker. Och enligt det judiska tänkesättet så ska ju människan straffas då hon inte kan vara rättfärdig. Och det är här Jesus och Gud kommer in. För Gud är ju god och han ser människans svårighet att kunna vara rättfärdig. Och Gud vill inte straffa sin egen skapelse. Därför vill Gud på något sätt korrigera felet och korrigera för arvsynden. Gud korrigerar felet
genom det ställföreträdande lidandet. Tanken är att Gud blev människa i Jesus gestalten och levde ett mänskligt liv och kände hur det var att vara människa. Men Gud lät sig straffas och dödas för alla människors skull under långfredagen. Sedan återuppstod Gud, och det här är beviset på att Jesus var Gud och att Gud har besegrat döden. Nu finns alltså möjlighet till förlåtelse genom det ställföreträdande lidandet. Men människan måste göra någonting, och hon kan bli rättfärdig genom att tro, ångra sig, följa den kristna etiken, men också göra heliga handlingar och sakrament. Genom förlåtelsen och rättfärdiggörandet har då alltså människan uppnått försoning med Gud. Och försoning kan betyda att nu fungerar förbundet igen, och det är ett nytt förbund, det nya testamentet. Tanken på då arvsyndet, det ställföreträdande lidandet, förlåtelsen, försoningen och det nya förbundet är alltså en röd tråd och gemensamt för alla kristna kyrkor. I Svenska kyrkan uttrycks det tydligast kanske när man i vår gudstjänst börjar med en kristen syndabekännelse. Den ser du här. Och sen är det prästens uppdrag att faktiskt säga att synderna är förlåtna. Om man tror, ångrar, följer den kristna etiken och gör sakramenten. Till skillnad mot judendomen så är det väldigt viktigt i kristendomen att diskutera vad som händer efter döden. Det här hänger ihop med arvsynden, det ställföreträdande lidandet, försoningen och förlåtelsen. En kristen menar att om man inte kan bli försonad så döms man till helvetet eller man har en evig död. Det vill säga att arvsynden leder in i döden. Man tänker sig så att efter döden, så någon gång i framtiden så kommer domens dag. Och det är Jesus som enligt de kristna dömer alla som har levat. Och i domen så tas det hänsyn till hur mycket man har trott, ångrat, följt den kristna etiken och gjort de heliga handlingarna. Och då döms man antingen till paradiset eller till helvetet. Katolikerna har lagt till en reningsstation på vägen till paradiset. Och den reningsstationen kallas för skärseld. Med tanke på att man i kristendomen har en tanke om arvsynd så blir då etiken lite mer intrikat. Kristendomen pendlar mellan att antingen vara plikt eller vad man kallar för sinnelagsetik eller avsiktsetik. Inom kristendomen är såklart normen man ska följa den gyllene regeln, men genom arvsynden är detta ofta svårt. Därför är det vissa kristna som hellre pratar om en sinnelagsetik, att man ska försöka göra saker med ett gott sinnelag. Och vad är det för sinnelag eller avsikt man ska ha? Jo, man ska försöka tänka som Jesus, man ska ha kristna tankar. Och det är den goda avsikten som är viktigast, även om man inte alltid når ända fram, där till exempel arvsynden hindrar en. Vad är då ondskans problem eller teodicéproblemet, så är det att Gud är allsmäktig och god, men varför låter han det onda hända? Och det finns två svar. Det är att det finns en djävul som Gud bekämpar, eller att vi inte alltid kan förstå Gud. Jag ska avsluta presentationen genom att jämföra den kristna vägen till Gud med judendomens och islams. Jag betonar att det här är ett mycket kristet perspektiv på att kunna hålla förbundet. Både judar och muslimer är rätt lika. De har en lag som man ska följas, och ju bättre man följer lagen, ju närmare kommer man Gud. Det vill säga ju lättare kommer man in i paradiset eller himlen. De kristna har samma tanke, men genom arvsynden är det omöjligt för dem att kunna klättra upp för stegen här, utan de faller ner med en gång med tanke på att de inte kan hålla buden. Då har man i den kristna kyrkan tänkt ut att Gud har kommit ner på jorden i form av Jesus. Det innebär att vägen till himlen blir lättare och är närmare. För det gäller för den kristna att tro och ångra sig, följa etiken och göra heliga handlingar och komma in i hissen hos Jesus. Och trycka på hissen genom att tro och ångra sig, och därmed snabbvägen åka upp till himlen. Det är så lättare att komma till himlen för en kristen än för en muslim, än för en jude.